Laura och Anna. Jagger Jagger är en bok som handlar om mobbning, tycker vissa. Andra tycker att den handlar om att det kan vara bra att hämnas. Självklart så får man ju tycka vad man vill om mina böcker. Själv tycker jag att just den här handlar om mammor. När jag skrev den så funderade jag mycket på vad som gör att vissa stackare trillar över kanten medan andra stackare klarar sig trots allt. Bengt och Jagger är två stackare som behandlas ungefär lika uselt av sin omgivning. På slutet finns en ljusning för en av dem medan det för den andra ser fortsatt mörkt ut. Varför går de olika öden till mötes? Kan deras respektive mammor spela en avgörande roll i det hela? Ja, men tycker ni att den handlar om det? Jag tycker inte att det liksom blir ett ljust slut bara för att han har bestämt sig för att hämnas. Nej, det handlar väl inte om det.